have nothing. Mm. Och hur resonerade ni? Vi resonerar så här, att det har visat sig att Marie är en av de få sångerskor som verkligen kan axla manteln av de här stora sångikonerna, till exempel Mariah Carey, Whitney Houston etc. Och då valde vi bland de tre sångerskorna. Det tog ett tag innan vi kom överens, men till slut så beslutade jag att det här var den sången som vi känner att Marie kan glänsa med. Mm, då ska vi se hur Marie Picasso hanterar juryns val i form av Whitney Houstons I Have Nothing. Inside, can I run from myself? There's nowhere to hide.